Vad sa du? Tjena Nilla. Okej, tack. Jo, hur är läget, lite skönt? Välkomna ska ni vara till en ny vlogg, en ny lead-vlogg, säsong 2 här på min kanal. Idag så kör vi äntligen rundtur på Åland. Vi ska visa runt lite hur Åland ser ut liksom. Så det är fett nice faktiskt. Det är riktigt nice. Okej, tack. Nice. Ja, och jag tänkte ta med... Ja, Ian! Vad håller du på med? Du jobbar här? Jag tror det. Vi är just nu i hamnen. Hit kommer ni om ni kommer till Åland. Om ni inte kommer med Viking så kommer ni med Eckerlinjen. Och det, då kommer ni till Eckerö. Och det ser typ ut så här. Men nu tycker jag att vi far till något annat ställe. Det är liksom hamnen, det är inte så mycket att se. Det här. Det är inte fast. Okej, men det här är alltså pommern, alltså härligt. Vad tycker ni om pommern? Det var inne. Jag har varit på pommern. Vad tyckte du om den då? Gammal. Ja. Sa du? Nu behöver du bara ställa på Åland, kanske röka i där var man röker korv. Röker korv? Röker i kiosken. Jag vet inte, men det här är liksom the real, det här är the real deal. Ja. Okej, vi hörs. Ja, så här ser det då liksom korv, pirog. Och godis. Ja. Det här har funnits sjukt länge på Åland. Hur länge har röka funnits? Sen 1903. Pommer, du vet. Nu kommer pommer. Oh, nice! Just det. Hur mycket tror du vi är just nu? Kanske typ 0 gram. 0 gram. Du måste ta dem här. De här, men de är kiss! Ja. Då tar du bara. En rulle? Mm. Hörde, det går ju all in. Ja, det är 50%. Okej. Det där är ju sura som bara. Ja, ja. Åh, jävlar vad gott, ta med! Kolla i påsen. Kommer du ihåg de här? Ja, de där kommer jag ihåg. Men de här är ju blåa, då kanske hajarna kommer. För hajarna lever ju blått. Fan, det är sorgligt av den här musiken. Bort allting. De här är också goda. Du har ju SMX. Du har ju SMX. Det här smakar lite lika. Nej, det var bara den här Fortnite. Det var lyckat på saken, eller hur? Going night, night. Ja, jag ser det, alltså det är fantastiskt. Och du då? Snackar. Hej. Okej. Okej, hörni, nu är vi framme vid Ålands största shoppinggalleria, Maxinge. Alltså det här, det är verkligen den största på Holmen. Och dit ska ni... Lidde! Ditt kiss. Jag har utrustning med mig. Är du där då? Vad har du med dig? Bodyspåse. Okej. Åla. Åh, jädran. Oj. Jacka. Hosejur. Kolver. Nyckel. Hosejur. Loddare. Pengar. Glasögon. Pengar. Penna. Peng. Nyckel. Örlurar. Peng. Suddgummi. Örlurar såklart. Peng. Det var nog allt vi hade bakom för den här dagen. Vi hörs i nästa episode med packning med Lillide. Maxinge, alltså shoppingcentret, blev klart i maj 2013. Mycket, mycket härligt. Det börjar närma sig Halloween, okej? Okay? Börjar närma sig Halloween, så vi måste ha en pumpa, eller hur? Säkert. Kan du börja stöka runt, eller? Okej, okay, klart, kom polisen. Priser. Vi måste satsa. 4. In med den där. Här, den här är ganska fin. Ja, men den här är ju bra, den har en lite streck här, men det gör ju inget. Okej, nu är vi framme på ett ställe som heter... Vänta, vilken kommun är det? Alla följer mig på Instagram, den är... Vänta. Vad heter min Instagram? Vi är i Godby just nu. Uppe på berget är där uppe. Oj. Du attackerar bilen som att det är en fiende. Uppe på berget. Här är det. Det är fantastiskt. Let's go. Så här då kaféet. Fast det ser stängt ut idag. Som vanligt allt annat här på våran. Så det är en fin utsikt härifrån redan. Uffe, det är han som har gjort det här då. Det är därför det heter Uffe på berget. Det är han som har gjort, han är ägaren av kaféet liksom. Ja, här kan ni läsa om ni kommer hit. Från gallbacke till sågverk. Här gick en av rikets huvudleder. Spännande. Jävlar vad tråkigt. Det är dig, das.
Nice. Okej, hörs dig. Ja men hörni, ni får komma hit och testa själv och gå upp där. För nu är det ju stängt och man kommer inte in. Så det är skitkul. Vi får till nästa location helt enkelt. Det blir en annan lillvlogg sen. Ifall ni vill se den lillvloggen där vi är upp till, då ska ni finnas smasha 10 000 likes. Men det kommer aldrig hända, så det kommer inte hända igen. Okej, okay. Säg välkomna till Bommarsund. Välkomna till Bommarsund då. Här har vi... Bommarsund. Yes. Det var det. Tack och hej. Okej, okay, så nu är vi framme vid Bommarsund. Det är en... Ja, här är Bommarsund. Nej, nej. Bommarsund museum. Hus. Ja. Vad är Bommarsund, Lili? Har du koll på det? Alltså, det är typ någonting där de hade kring. Nej, men du kan ju stora. Berätta, vad var det? Ryssarna byggde upp en... när Finland tillhörde Ryssland så... Pip, det här är skittråkigt. I alla fall, det är en gammal borg, eller hur? Det var en gammal borg. Ja, en gammal borg som ryssarna byggde upp. Och sen kom fransmän och Storbritannien och bombade ner det. Ja, och så det här är det som är kvar. Och nu är det typ en så här sevärdhet här på Åland. Ni ser, det är liksom grejer överallt. Därifrån bombade de, tror jag. Eller... Därifrån. Nej, därifrån. Det var därifrån. Men vi kan ju gå runt och kolla lite. Vad vet du om Bommarsund då? Inte. Så står vi just nu. Den där bron. Den fanns då. Är där. Ja, alla de här bilarna fanns också. Nej, de fanns ju fan. Så här såg det ut helt enkelt. Och de bombade sönder och nu ser det ut så här. Nice, kolla. Där är vägen. De ska bygga en stor mur så här runt den där här. Hela ja. Det här är det som den där var. Det här är det. Jaha, det där lilla. Och då ska de bygga ut den där här. Det här lilla är det här och det här är redan stort. Och de hade planerat på att göra allt det här. Men de hann ju inte för det skedde sig helt. Här har vi alltså kanoner från den tiden. Är det det? Jag kommer börja vippa här. Jo, verkligen. Du är ju så jävla tung du. Men om ni vill, om ni kommer in till Åland så säger jag bara, far hit till Sund. Vi är i Sund just nu, Sunds kommun. Far hit, kolla in Bommarsund. Det är ju jätteträdigt på sommaren säkert. Det är mycket turister här. Och där kommer en båt. Ja, Legacy. Det får ni också se på sommaren. Nej. Panda. Legacy. Panda. Min sista hjärnkälla, så det är helt sjukt. Legacy, yeah. Vem var det som förstörde det? Storbritannien och Frankrike. Storbritannien och Frankrike. Men i alla fall hörni, det här är mycket intressant, så far hit. Men vi orkar gå med in på det, ni får söka upp det. Kul, härligt. Nu har vi kastat om slott som ni bad om. Ni bad inte ens allt. Ja, nu är vi kastat om slott. Väldigt, väldigt hemtrevligt, må jag säga. Kassons slott hörni, det ligger också i Sund. Historien här är att Carl Gustav, eller hur? Jag har faktiskt inte. Eller Gustav Vasa, var han här också? Jag har inte koll på det här. Han var här på besök, tror jag. Jag är lite osäker på det. Det var en kung som bodde här. En svensk kung. En svensk kung. En kung var här. Han, det är den kända storyn. Han fick ärtsoppa servera. Han åt det, han blev förgiftad och han dog. Va? Ja, visste du inga det? Det var ju här det. Har du inga hört den storyn då? Nej. Inga? Nej, då vet du nu. Okej, okay, tack så mycket. Hallå, Lili där. Visste du att den här historien att han fick ärtsoppa? Ja, för ja. Den var förgiftad. Ja. Ja. Va? Visste du inga det? Den hörde man ju på lågstadiet. Nej, det var på riktigt. Så ja, han var förgiftad här och dog här helt enkelt. För jag kommer inte ihåg vem det var som förgiftade han. Okej. Okay. Nu så var jag på väg hem från Sund helt enkelt. Men på vägen från Kastroms slott så kommer vi till Taffel Factory Shop. Och det är då, ja det är här de gör taffel helt enkelt på Åland. Det är ganska sjukt, för taffelchips finns i hela Norden. För det är norskt. Ja, det är norskt nu, för det var norska som köpte det. Orkla! Orkla, precis, det var de. Aj! Okej, så igen, du har varit och hoppade helt enkelt. Ja. Det blev så. Yes, det kom chips. Det är gott. Hallå? Nej, du måste ha mer. Mer. Hallå? Nej, inte, vänta, det var... Okej, jag vill också. Hallå? Hej, tack så mycket för att ni kollade på dagens vlogg. Jag hoppas att ni tyckte om den. Hallå? Om ni vill ha en till någon sånt här med Ian och Lily, det är i samma vlogg. 80 likes!